Man ska välja ProCivitas om man vill ha en bra verklighetsanknuten utbildning och utmanas. Utmanas att plocka fram det bästa hos sig själv. ProCivitas är mycket mer än bara en skola. När jag kommer hit på morgonen så vet jag att det kommer bli en rolig dag. Jag vet att jag kommer lära mig någonting. Jag vet att jag kommer ha roligt med mina kompisar. Och sen när jag väl går hem på eftermiddagen så gör jag det med ett leende på läpparna. Att få studera i en miljö där undervisning verkligen är på riktigt, där det du gör är verklighetsförankrat och du verkligen får se hur det fungerar, det ger motivation och inspiration att verkligen komma så långt det är möjligt. Man ska välja ProCivitas för att det är en skola som kopplar allt som händer i klassrummet till allt som händer i verkligheten. Man ska välja ProCivitas för att du har lärare som är engagerade i dig och ser till dig som en individ och inte bara en elev. Dessutom så, det kan låta klyschigt, men man har fruktansvärt kul i skolan. På ProCivitas får du de bästa studiemöjligheterna du någonsin kan få.